Varmt välkomna in i mitt kök återigen, och idag har jag lilla julskjortan på mig, för det är ju jul om någon dag. Och för några veckor sedan så gjorde jag ett julinspirerat revbensspjällsrecept. Det här är ju galet goda revbensspjäll. Jag nästan vågar säga att du inte kommer äta goda revbensspjäll än de här, så våga testa det här nu. Receptet på den där revbensspjällen blev väldigt väl emottaget, men det är många som har frågat efter ett veganskt eller vegetarianskt recept till julbordet. Och jag kan meddela att idag så ska jag göra det absolut godaste receptet jag någonsin har ätit på tofu. Det här receptet är faktiskt också likt revbensspjället väldigt, väldigt inspirerat från en restaurang som heter Surfers, som startade här i Visby och finns också i Stockholm. Och i och med att jag har fått ta del av deras hemliga recept som ni nu kan få njuta av hela året, men specifikt nu då med de här julkryddorna på julafton, så kan jag också meddela att Surfers har en liten minimarket i Stockholm där du kan köpa de här såserna eller revbensspjällen eller tuffun eller andra liksom råvaror som de använder sig av på sin restaurang. Så grattis alla som bor i Stockholm. Alla andra där ute i landet kan ju göra de här själva, för det är inte alls svårt. Och sen för er som bor i Visby eller på Gotland kan ju alltid gå till Surfers inne i stan. Men nu ska vi gå till själva tillagningen. Och som sagt, jag utlovar ju alltid att det ska vara så enkelt. En sak som kommer vara lite svår för er som ska laga det här, det är att hitta den här vinägen. Den är inte alldeles lätt att hitta, har jag insett. Jag hittade den här på Coop. Alltså stora Coop i Visby har en jättefin marknad typ uppbyggd i butiken som har liksom ganska mycket råvaror från alltså alla hörn i hela världen nästan. Och det här är en typ av risvinäger som också är smaksatt med lite andra saker. Jag är ju liksom ingen proffs på varken vinägrar eller kinesisk mat. Jag vet att de har den här i. Hittar du inte den här Xinjiang-vinägen, ursäkta uttalet, men hittar inte du den här, så kan jag tänka mig att det funkar lika bra med risvinäger. Eller kanske risvinäger och äppelcidervinäger tror jag skulle funka ganska bra också. För just äpplet i äppelcidervinägen tror jag kan bryta av det här ganska så härligt. Nu ska jag sluta snacka massa med skit och börja laga mat, för ni är väl antagligen sugna på att se hur man gör. Ställer undan den här lite grann, och då är det alltså en grönsaksbuljong som är starten på det hela. Det här är 4,5 deciliter utspädd grönsaksfond, men alla proportioner och hela receptet det hittar du i beskrivningen som vanligt. Som leder till min blogg på matrecept.se, som jag också för övrigt vill lyfta lite så här i juletid, för vi har sjukt mycket härliga juliga recept från många andra jätteduktiga matkreatörer. Så gå in och kika på den hemsidan tycker jag. Det jag hällde i nu precis här, det är alltså mörk soja. Och sen så är det den här vinägen. Sen så är det ju som alltid i såna här otroligt goda fina rätter ganska mycket socker. Men som sagt, var inte rädd för socker, för du kommer inte äta så mycket av den här glazen i alla fall. Sen är det vitlök. Jag väljer att riva ner den här vitlöken på sån här härligt fint zestjärn. Har du inte ett zestjärn så är det ju perfekt tid nu att köpa dig ett härligt zestjärn. För det, alltså jag använder zestjärn dagligen lätt. Och det här är ju ett superfint zestjärn från Microplane, tror jag det är. Microplane. Ja. Jag kan lägga en länk till det här järnet nere i beskrivningen också. Men det spelar egentligen ingen roll vilket du köper. Bara du köper ett som är ganska kvalitativt liksom, men de är inte särskilt dyra i alla fall. I receptet så är det ju skrivet i gram, den här ingefäran. Och det är för att jag fick alltså ett recept från ägaren av Surfers i gram, alltså i jättestora volymer. De gör ju liksom extrema mängder av den här rätten. Så jag har fått laborerat lite och kanske justerat en hel del, för att även fast man liksom delar allting i jämna tal
så kan det ändå skilja sig, för det är ändå liksom kemisammansättning i det här. Så att, jag tror att jag har fått till en bra liksom hemmatappning av deras rätt här nu. Jag river ju även ner ingefäran här. Och den kommer att bli lite trådig. Men jag tycker ändå att efter jag har testat här nu, för ingefäran har ju sån små trådar i sig. Och river man ner det så blir det, får man ju med alltihopa. Men efter att ha testlagat här, då tycker jag ändå att det stör mig inte särskilt mycket. För det liksom lägger sig runt den här tuffen sen. Och liksom omfamnar den lite grann. Och det vill man ju gärna ha, för då hjälper de här trådarna till att fånga upp själva glazen. Oj, jäklar. 3-sekundersregeln. Jag kan säga att min sambo är ganska duktig på att städa här hemma. Hon är en städoman. Så att... jag skulle kunna slicka från det här golvet och skulle ändå inte spela någon sån roll. Och sen är det ju alla dessa kryddor, alla dessa juliga kryddor. Och nu har jag gått ganska likt jag gjorde när jag gjorde de här revbensspjällen. Det är alltså nejlika, kryddpeppar, kanel, stjärnanis. Och sen så har de en variant på chilipasta i sin glaze. Och då gör de en variant på chili. De gör den på lite olja och även purjolök och lite annat. Sen mixar de det här till en paste liksom. Men jag har gjort det väldigt enkelt och köpt en chili paste. Och där tycker jag att du ska ta en som du tycker liksom är god men inte så här. Jag testade med röd curry till exempel. För jag tänkte att det kanske funkar. Men det passar inte alls i den här. Utan kör typ en sambal aelik eller bara någon ganska neutral chipotle-pasta eller ja, någonting sånt där som du tycker är gott men inte har för tydlig smak av någonting annat än just hetta. Då är det här klart och nedblandat. Nu ska det här ställas på spisen och gå ihop sig lite. Och i och med att vi har stjärnanisen i här så vill jag reducera ner det här lite så att den får gå och släppa smak. Så det här kommer få gå att reducera och tjockna till en liten härlig sirap under tiden vi friterar upp den här härliga tofun. Tofu finns i alla möjliga former och färger och smaksättningar. I den här fallen så ska vi absolut inte ha någon smaksättning på det här. Utan vi ska köra två olika varianter av tofu. Jag vet att Surface kör på silkes tofu. Men jag har försökt att fritera den här. Den är så jäkla mjuk. Och den är jättehärlig liksom i konsistensen. Men jag tycker att den är svår. Så jag har köpt också en som är lite fastare liksom. Så vi ska testa att fritera de olika varianterna och se vilket resultat som funkar bäst för hemmabruk. Och nu är det också viktigt att låta den här tuffen ligga och rinna av på hushållspapper. För vi ska ju fritera det här sen. Och är det för mycket vätska i den här, ja, då kan det faktiskt ske lite olyckor. Och det vill vi absolut inte, för då kommer det liksom bli en väldig effekt när du släpper ner det här i den här heta oljan. Då kan det liksom svämma över om du drar i för mycket. I den här rätten så gillar jag att ha ganska små tuffobitar. För man vill ju gärna äta ganska många. För det här är sjukligt gott. Och sen ska jag säga så här. Tuffon i sig är ju smaklös. Mer eller mindre. Så det är ju glazen som kommer smaka i det här. Och tuffon kommer få en textur. Och det är därför vi friterar den här tuffon. Och kommer att dubbelfritera den. Precis som om man gör pommes frites typ. Och sen så är ju den här lilla rackarns silkestuffon. Den är så jädra ömtålig. Är det så nu att du tänker så här, tuffo, det är inte min grej. Jag gillar inte tuffo. Ja, varför håller han på med tuffo för? Då tycker jag att du ska fundera ett varv till. För att jag kan säga så här att den här kommer du gilla. Det är liksom... Du kan omöjligt ogilla tuffor. Det kan vara konsistensen, men det är ingen smaksättning i tuffon liksom. Och jag kan säga så här att jag tog mina anställda när jag bedrev min byggfirma för många år sedan till just Surface. Och jag kan säga så här, byggare är kanske inte de som står längst fram i led när det gäller vegansk mat. De var väldigt tveksamma till den här rätten. Men vi testade den och alla kring bordet var ju rörande överens om att det var bland det godaste de någonsin har ätit. Och då var det faktiskt ett gäng byggare, så att jag tror nog att ni flesta där ute i stugorna kommer att älska den här rätten.
Jag har värmt upp oljan på spisen till cirka 160 till 170 grader. Någonstans där vill jag ligga. Nu ska vi ha ner våran tofu i maizena-mjölet. Och då tycker jag det enklaste är att ta dem en och en så här. För då kan man liksom känna efter lite grann. Och så kanske slå av dem lite grann. För jag vill inte ha för mycket första friteringen. Sen lägger jag ner dem i en annan skål bara. Så de får ligga där. Och här tycker jag att det ska gå ganska snabbt liksom emellan att du doppar ner de här i majsenan till att du friterar dem. För att annars så kommer majsenan liksom bli helt fuktig och blötas igenom. Så kör bara kanske en 10 stycken max och sen så friterar du dem. Men jag panerar de här både silkestuffon och den andra lite fastare tuffon. Och sen så friterar vi. Sänk försiktigt ner tuffun i oljan och skaka runt dem lite så att de inte fastnar i varandra eller i botten av kastrullen. Ha alltid ett lock nära till hand som du friterar i gryta om det skulle börja brinna. Är det så att det skulle bli för mycket i grytan och det bubblar över, så försök fiska upp det som du har i fritösen, för då dämpar du den effekten. Alternativt försök ställa den i diskhon. Fritera tofun krispig, och faktum är att den kommer inte ta färg, utan den kommer bli som kallad tempura friterad. Ta upp tofun, låt den rinna av och svalna något på ett papper innan du återigen vänder ner i maizena-mjöl och friterar det i samma gradantal. Därefter tar du upp tofun, låter den rinna av på papper. Och här är vi med den färdigfriterade tofun. Ni ser ju själva, den är ju galet krispig. Och nu så ska vi slutföra den här rätten. Jag gör det i två olika varianter. Jag tar den här, det här är den fasta tofun. Vänder mig bak här till den här härliga glazen som nu har fått reducerat lite grann. Du väljer själv här hur hårt du vill reducera ner den här och vilken sirapsliknande konsistens du vill ha. Jag kan tycka att det ska vara någonstans mitt emellan så att du kan använda det som en sås också till exempel om du käkar den här rätten med bara ris. Men här kan jag tycka att den är lite lös fortfarande. Men just nu gör ingenting. Ni vet om att ni kan reducera ner den så att den blir helt sirapsliknande. Men vad du också ska hålla koll på är smaken i det här. Åh, jävlar vad gott det är. Nu har jag fått ganska tydlig anissmak på den här. Hade jag valt att reducera den här mer, då hade jag tagit ur anisen. Sen så är det faktiskt sjukt gott med det här lilla stinget som den här både ingefäran och chilen ger. Nu ska vi montera ihop det här. Och då gör vi bara så här helt enkelt. Lägger ifrån sig den skeden. Slår vi på lite grann av den här glazen. Och nu är det ju viktigt här att den här glazen är ju smaksättningen. Så nu är det viktigt att vi får glaze runt hela tuffun. Och sen så är det ju viktigt att man låter den här suga åt sig lite grann innan den serveras. Tycker jag personligen är godast. Jag brukar ta de bitarna som ligger i botten när jag äter den här rätten. För det tycker jag är absolut godast. För då har den legat lite grann i den här glazen. Och ena biten är alldeles krispig och härlig. Och den andra biten är full av smak av den här glazen. Ju mer den här glazen svalnar, ju tjockare kommer den bli också. Så man kan ju faktiskt... den här kommer ju bli liksom lite så här semiflytande sen. Tar vi silkestuffun. Och också vänder ner här i. Och andra gången jag friterade den här behövde jag inte alls vara lika försiktig med tofun. För att den hade ju liksom fått en tydlig yta, så då skulle jag nästan skaka runt den i en skål med maizena. Alltså ni skulle känna doften här inne. Jäklar vad julig känslan man får nu. Den infinner sig ganska snabbt när man känner doften av de här tydliga lite pepparkakskryddorna. Och sen ska vi ju toppa de här härliga skapelserna med lite grönt. Och då har jag valt lite salladslök. Du kan ju faktiskt använda precis vad du vill. Här är egentligen mest visuellt faktiskt.
jädrar vad det doftar gott här. För er som har varit på Surfers vet ju hur sjukt goda de här är. Och nu är det här lite min variant. Så att det lär inte vara lika bra som deras. Men det lär ju fan inte vara långt ifrån i alla fall. Nu testar jag alltså den fastare tuffen här. Vad jag gillar att göra här. Pratar med mat i munnen också. Otrevligt. Jag blir så jävla exalterad. Vad jag gillar att göra är att dela på den. Trycka ner den i den här såsen. Glazen, så att det verkligen suger åt. Så man får liksom sås inuti också. Mm. Det här är som godis. Det är ju typ godis för det är ju rätt mycket socker i. Men det är riktigt gott det här. Nu ska vi se. Silkestuffen. Jag fick ändå till silkestuffen tycker jag. Så att jag tror att det är kanske den vägen man vill gå. Nu är det så här krispigt utanpå. Mm. Vad fan är det som händer? Ja. Så här. Jag tycker att silkestuffen, den tillför en annan dimension av kontraster. Den är ju så här helt liksom silkeslen invändigt. Och sen det här hårda, krispiga utvändigt tillsammans med den här glazen gör den helt oslagbar. Och den krymper liksom lite grann invändigt så det skapar liksom som ett litet hålrum mellan tuffon och krispet. Vilket gör att det liksom blir ännu tydligare när du biter igenom. Det här ska också tilläggas att du bör göra det ganska nära in på servering. Så du ska inte stå så länge. Och det här blir kanske inte jättebra liksom på ett julbord som står i flera timmar. Utan det här ska liksom fyllas på under tiden det går åt. Men fantastiskt god. Jag hoppas verkligen att du testar det här. Det här är ju verkligen en rätt som kompletterar vegansk matlagning på julbord tycker jag absolut. Den här är garanterat det bästa jag har ätit när det gäller veganskt. Och jag är faktiskt en person som äter rätt mycket vego och vegansk trots att många kanske inte tror det. Men jag äter viltkött och även rätt mycket veganskt och vego, så mycket jag kan egentligen. Nu hoppas jag verkligen att ni lagar det här receptet. Och väljer ni att lägga ut en bild på sociala medier så heter jag Ett Gott Land på Instagram. Och jag blir alltid lika glad när ni taggar mig i era bilder så jag får se vad ni hittar på med mina recept. Jag vill också kasta iväg ett stort tack till Surfer som delar med sig av det här receptet som jag nu har tweakat till och gjort lite mer användarvänligt där hemma i stugorna. Och sen så glöm inte bort nu att ni i Stockholm kan ju köpa just det här hos Surfers. Eller så har de ju mycket annat också i deras, på deras marknad i restaurangen. Med detta sagt så hoppas jag att ni ger mig en tidig julklapp och prenumererar på kanalen. Ge mig en tumme upp om ni vill se mera veganskt eller vegetarianskt. Vegetarianskt. För det kommer ni få se. För om ingenting händer mig så ser ni mig igen i nästa avsnitt. Tills dess så får ni ta hand om varandra och ha det fantastiskt bra. Hej då!